Pupé, Bo William Takter. Micke Pupé vann nyligen Svensk Travderby, ja, 2 månader sedan. Har sen vunnit St. Ledger. Går nu för första gången ut mot topparna i Müllers Memorial. Nummer 10, Speedy Magnus. Han har vunnit hela 16 lopp i år. Tjänat över 1 miljon. Tobbe Nilsson, fotbollsspelaren, är delägare. Legolas, kungen, som vunnit Åby Stora Pris, 2:a i VM, har vunnit 11 lopp och är klar favorit i Müllers Memorial. Så lämnar bilen fältet och det är nummer 7, Golden Port, som startar väldigt bra och tar ledningen. För nummer 1, Vin Speed, och Legolas, nummer 5, hamnar som tredje häst. Legolas avancerar och jag kan tänka mig att Golden Port släpper ledningen, gör det. Så galopperar Micke Pupé när det blev lite trångt mellan honom och Speedy Magnus. Legolas till ledningen, följd av Golden Port, Vin Speed. Nummer 1 följer som tredje häst. På utsidan är det sen 10, Speedy Magnus. Ingen bra position precis för Speedy Magnus. Det blåser nämligen enormt på Jägersro. Bakom följer sen Eo Brunn och Ultimo H. Micke Pupé avslutar fältet. ...1100 meter kvar. Legolas i sin lätta fina gång har fått kört 20 de första 1500 meterna. Men då kommer nummer 3, Micke Pupé, och sätter väldigt fart på tillställningen. Speedy Magnus har nästan svårigheter att följa med. Olle Goop får vifta lite med körspöt för att få honom vaken. Innanför följer sen nummer 7, Golden Port, så den tredje paret invändigt, nummer 1, Vin Speed. Här går det väldigt fort, runt 1:10. Men titta så lätt Legolas svarar Micke Pupé. Han flyter ju nästan ovanpå. Speedy Magnus bakom får jobba enormt för att gå med i hårda tempot. Första 500 på sista varvet går efter 12,5. Ja, Micke Pupé har här fått mjölksyra i benen. Man ser det redan 500 kvar, att han är klart slagen och räckte inte alls till i den högsta klassen. Men Speedy Magnus då, som har fått lägga nu på sparlåga i 500-600 meter, är mycket vass till slut. Här måste Speedy Magnus gå till attack, för Eo Brunn och Ultimo H kommer bakifrån. Precis i den vevan, när Speedy Magnus glider ut för att runda den trötta Micke Pupé, då sticker Legolas och Thomas Nilsson. Och på vilket sätt? Titta, han lämnar dem med 15-20 meter på en gång. Och totalt okörd. Nej, Legolas är alldeles för överlägsen. Ultimo H spurtar bra och slår Speedy Magnus om andra priset.